Maja lider av en mycket ovanlig fobi. Hon är livrädd för feta människor. Fobin hon haft så länge hon kan minnas, och den har gett henne problem att fungera i vardagen. Hon undviker ofta allmänna platser som kaféer och affärer där det finns en risk att hon kan stöta på en tjock människa. Jag undviker till exempel McDonald's. Jag är medveten om att det kan finnas feta människor. Det är liksom nummer ett så. Men sen är jag också medveten om att de kan äta, vilket är ytterligare problematik. Men nu har Maja gått med på att utsätta sig för sin största skräck. Hon har bestämt träff med Stefan och Sofia som är överviktiga. Stopp. Men det räcker att hon ser dem på avstånd för att Maja ska få en panikattack. Hur känns det nu? Alltså jag får verkligen panik nu. Jag orkar inte. Jag vill inte vara med nu. Alltså jag mår verkligen illa nu, känner jag. Jag kan säga att det där är det närmaste jag någonsin i stort sett har varit en sån stor människa. Alltså. Och det är nu hon bestämmer sig för att söka hjälp på allvar. Maja nu träffar sin hypnosterapeut under 2 månader och det är dags för ett nytt möte med Stefan och Sofia för att se om terapin har hjälpt. Hej! Jag kommer kunna ha liksom ett normalt socialt umgänge i framtiden. Det är jätteviktigt för mig, för jag är väldigt social.